lowrider. Ofta så får man höra att fan vilken cool cykel, men den går lite att cykla på. Men om man cyklat på en BMX är en lowrider-cykel precis samma sak. Företaget som jag är idag heter Diamonds & Guns. Och det var ett resultat av att innan så hade ett företag som heter Lowlife som drog igång hela lowrider-kulturen i Sverige för ungefär 5 år sedan. I början av det här året så blev ju Diamonds & Guns och satsade lite mer på streetwear-kläder som är, fungerar är tillsammans med cyklarna. Och även då min kollega i Diamonds & Guns, han kommer ju från hot rod-scenen och bygger bilar och så. Så jag har väl mycket gedigen kunskap i byggandet av cyklar och bilar. The low rider is a little higher. Startade i Los Angeles. Började med att många mexarkillar hade lowrider-bilar med 144 ekrade Cadillac-hjul och sådär. Och lillebrorsorna ville också vara häftiga. Så de började fixa till sina cyklar. De böjde framgafflarna så att det skulle mer påminna att det var lågt som en lowrider-bil liksom. Och det började växa, för det var ju klart billigare att hålla på med cyklar än motorcyklar eller bilar då. Så att det spred sig rätt fort, och det här var i slutet på 60, början på 70-talet. Det här är då en klassisk lowrider-cykel, den är lite modifierad. Men då har du till exempel på framgaffeln har du den här böjda, som jag pratade om att de började göra. Och att den är mycket lägre än en vanlig cykel. Sen just med alla extra detaljer som roligare speglar, roligare lampor, twistade pedaler. Allt sånt som är roliga tillbehör. Och på varje fäll så är det 144 ekrar. Standard brukar vara 34 för mig på vanliga cyklar. Så att det är en jäkla skillnad. Och det ser så jävla mycket bättre ut. Det har varit liksom, med tanke på att jag har haft andra jobb under tiden jag drivit det här, så har det varit att man jobbat nästan 15 timmar per dag, om inte mer. Jag har lärt mig själv att kunna hantera stress, blivit mer bemötande med människor. Och självklart då väldigt mycket om företagsverksamhet. Det som varit jobbigt är väl att man har varit väldigt specialiserad på just lowrider-cyklarna. Och det är inte en vanlig svensk som går och köper dem. Så att hitta rätt kunder har tagit sin tid. Och risken med det är väl att det är enskilt företag, om det skulle brista så skulle man ju i värsta fall gå i personlig konkurs. Så där. Men tack och lov så har ju inte det hänt. Det är bättre att vara egen. Jag kan sätta upp mina egna tider. Jag kan komma hit när jag vill. Göra vad jag vill egentligen. Jag har faktiskt aldrig gjort reklam för mig. Utan folk har pratat om det. Om någon har köpt en cykel av mig och cyklat runt på den inne i stan, så är det alltid typ 5-10 personer som stannar där personen och frågar var du köpt cykeln. Ha en bra budget och en plan på det du vill göra. Annars kan det bli jävligt knappt. Jag startade upp mitt med ingenting. Jag ska skicka bara in papper över en dag, för jag bestämde att jag skulle ha företag. Jag hade 6000 spänn. Så jag menar, det har visst funkat, men det har tagit en tid att komma till där det man är nu. Men hade man haft en budget uträknad, ungefär hur mycket man var tvungen att dra in, hur mycket pengar man hade behövt från början för att kunna marknadsföra sig och så, hade ju varit klart mycket bättre. Och sen alltid få tag i en bra bankman och en revisor, skulle jag tipsa om. Nästa steg för oss, det är väl att vi vill återigen satsa på lowrider-cyklarna. Och sen ska vi satsa mer på kläder. Och då ger det oss. Bygga upp en mer livsstilsbutik. Go. Right.